45-15, nej, 43-15 eller 43-10 i matte 2C, förlåt. Ett stickprov med 250 skruvar vägdes. 250 är det, så var n är 250. Så kan vi börja med den. Så har vi 2,85 med 10, så om vi tar 5, 10, 15, 20, 25, 30, oj, 35, 40, 45, kanske det är inte så bra, 50, 55, 60, 65 och 69 i alla fall, det är största. Så om vi tar 2,75, 2,85, kanske kan göra det lite tjockare där. Så att man behöver inte. Så. Det nästa är 2,95, 3,05, 3,15 och sen 3,25, oj, 3,35. Det gick bra. Jo, vad ska vi göra? Rita ett histogram och skissa en klockformad kurva genom mittpunkten på staplarnas övre kant. Okej. Ska vi titta om vi hinner, om vi klarar det. 10, så har vi här. Så. Och sedan 28. Här är 30 där. Om vi tar bara till nära 30 där, ungefär där. Så. Nästa. 55. Där är det. Vi låtsas att det är så, att det är rakt. Och sen 69. Ända hit. Så. Och sen 54 igen, lite mindre. Och sen 34. 34, lite mindre än 35. Och så skulle vi... ungefär där, ja, säger du då. Mittpunkt. Så det skulle se ut så. I alla fall. Okej, beräkna medelvärdet och standardavvikelse. Yes. Ska använda min miniräknare istället. Jag pausar lite. Jo, här är den nu. Jag har förberett lite. 2,8 mellan dessa. Och sen 2,9, 2,3, 3,1 som ni ser här nu. Jag har förberett lite här. 3,1, 3,2, 3,3. Okej, okay, och sen tar vi frekvensen då. Det är 10, 28, 55, 69, 54. Vad blir det? 34 tror jag. Står här. Ska vi se. Ja, det var 34. Okej. Okay. Då tar vi kalk, F2, och sen två variabler. Så ser vi att vi har 3,1 skriver vi där och sen 0,1, nej, 0,13 kan vi ta. 3,09 och 0,13 skriver jag. Så, x bar skrev de där, men jag skulle skriva minus då. Och 3,09. Därför det är två decimaler har de använt. Och sen standardavvikelse som är sigma är det 0,13. Ska jag använda. Uppskatta med hjälp av din kurva hur stor andel av
skruvarna i stickprovet som hade en vikt i intervallet x minus s, alltså den första och den andra. Så om den här är andel av skruvarna, hur många? 250. Och vi har den första då, den här, är 3,09 minus, ska titta, 3,09 minus 0,13, då har vi 2,96, är 2,96, och den andra är 3,09, adderar med 0,13, 3,22. 22. Om man tittar på här då, om jag har 3,09 här då. Vad vill de? Men jag ser 68,2 ändå. Ja, den som motsvarar nu 2,96, så ser ni här. Här. Och sen här i mitten. Vad är det? Andra hacket, 3,22. Så är det nästan exakt samma som den här. Och det är 34,1 och 34,1. Så 68,1,2 skulle jag svara. Så min C skulle vara, hur stor andel? Så jag skulle svara 68,2%. Men i eran bok är det 70%. Ja, cirka också 70%. Jag skulle... Därför att 2,96 här är någonstans här. Om det är 95 så här är 96. 3,22 är det någonstans här. Och det är samma som vi har använt innan. Lite kanske utanför. Men ja, det är exakt, nästan lika som den där två hack som vi hade.